أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Vi fortsätter inshallah med tafsir, och imorgon tar vi barnuppfostran biiznillahi ta'ala. Och anledningen bakom att vi tar tafsir idag, det är att jag hade samma lektion igår, så jag vill ta upp samma ämne. Vi har kommit så långt så att vi ska prata idag om surat al-kafirun. Surat al-kafirun. Allah subhanahu wa ta'ala säger, efter a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, bismillah ar-rahman ar-rahim. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Denna sura är Mekkia, det vill säga att den kom ner i Mekka-perioden. Och någon bara som inshallah, så här en person som kommer ihåg från vad vi såg i början när det gäller Mekki och Medani, vilka Koran som är från Mekka-perioden och vilka Koran som är från Medina-perioden, och vad räknas som Mekki och vad räknas som Medani. Kan någon säga till mig, vad är det som bevisar här att den här suran är en sura som är Mekkia? Det är hård. Hård nummer ett. Det är hård i sitt tal. Det är rätt. Och sen kul. Jag glömde själv. Var det en del av det? Jag tror det var en del. Okej. Ja, då var det från Mekka-perioden. Det kan vara Allah, jag glömt själv. Jag kan inte säga nej. Något annat? Någon vet något annat? Som ja? Korta verser, ja, det är rätt också. Så den här suran, finns många saker av dem jag ville själv påminns med er. Den här suran är en sura som kom ner i Mekka, och den är jättestor i sin betydelse. Hur stor är den? Innan vi pratar om hur stor den är, låt oss berätta varför den kom ner. Varför den kom ner? Fin jacka, bro. Asher. Nah. Varför är den suran har kommit ner? Det återberättas att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Quraysh sa till honom, låt oss komma överens med dig. Låt oss kompromissa. Yani profeten sallallahu alaihi wasallam, när han hade hållit på med da'wan, och de börjar tänka att det går inte att få han att sluta, så de försöker att hitta en idé att bromsa eller åtminstone, du vet, komma överens med han på något sätt, fast de förstår inte att det handlar om tawhid. Så de sa till profeten, ja Muhammad, o Muhammad, vi kommer överens, du dyrkar Allah Gud i ett år och vi dyrkar honom med dig. Och sen året därpå, nästa år, du kommer och dyrkar med oss våra statyer. Det var deras idé. De sa till profeten sallallahu alaihi wasallam, du dyrkar Allah och på det sättet som du bestämmer, och vi ska göra det med dig också. Vi kommer också med dig och dyrkar Allah subhanahu wa ta'ala på ditt sätt. Och sen året efter ett år, så kommer du också med oss, och du börjar dyrka Gud på det sättet som vi gör, att du lägger något på sidan och göra kyrk som de gör. Eftersom bröder, de brukar dyrka Allah, men de brukar säga vad när de gjorde hajj, de brukar också säga labbaik Allahumma labbaik, så som vi säger idag. Men vad brukar de säga sen? Vi säger labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, eller hur? Vi säger så. De brukar säga labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka illa, och sen nämner de Lat och Uzza, Mana och deras gudar.
Så nu brukar jag säga, åh Gud, yani, vi dyrkar dig och det är ingen annan vid sidan än dig. Och sen nämner de deras statyer vid sidan av Allah subhanahu wa ta'ala. Det är därför Allah säger i Koranen, om man frågar dem, varför dyrkar ni dem? De brukar säga, detta tar oss till Allah närmare bara. Eftersom de här statyerna, de är egentligen namn till rättfärdiga människor. Namn till rättfärdiga människor från vem? Från för i tiden. Vissa av de här statyerna, det var namn på folk. Och så det har blivit, shaitan har lurat dem till slut. Det har blivit att de har dyrkat dessa statyer. Så de brukar säga till Allah, vi bara gör att de tar oss närmare till Allah subhanahu wa ta'ala. Exakt samma misstag som dagens människor gör när de går till en grav. Vad är skillnaden mellan en grav och mellan en staty? Ingen skillnad. De går till en grav och de börjar säga, åh sheikh fulan, be Allah till mig att jag ska till exempel bli frisk eller jag ska bli godkänd i skolan och så. När man säger till honom, varför ryktar inte du dig till Allah? Varför riktar du dig till stenen eller till graven? Han säger, nej, jag gör inte det. Jag dyrkar Allah. Men den här rättfärdiga personen i graven, han närmar mig Allah. Så det är exakt samma misstag, gamla samma vana. Yani. Historien repar sig, kan man säga. Så de sa till profeten sallallahu alaihi wasallam, ja Muhammad, o Muhammad, jalla, du dyrkar Gud i ett år och vi dyrkar han med dig. Och sen så kommer du på vår sida och dyrkar våra stenar med oss. Så Allah subhanahu wa ta'ala sände ner denna suran som svar till dem. Profeten sallallahu alaihi wasallam gick till Kaaba, till Haram, där de brukar sitta. Där de samlade sig, så profeten sallallahu alaihi wasallam han gick där. Och låt oss bara så att ni vet också, de respekterade Allahs hus. Även innan islam, de hade respekt för denna platsen. De visste att det här var Guds hus. De visste att Ibrahim a.s. det var han som hade byggt den. Och Ismail. Och Ismail gifte ju sig från dem, från araberna. Så de visste det här historien. De hade inte glömt. Så de respekterade den platsen. Till och med när de hade sina duktigaste talsman. Till exempel de hade en nyhet. Eller de ska införa en lag i landet. Eller det finns en diktare, en som är duktig på att dikta och han vill verkligen framföra sitt budskap, så brukar de komma nära stenen, nära Kaaba, och de brukar hålla sitt tal och alla folk ser och hör dem, eftersom det var liksom centrum av deras liv, Mekka. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, och detta visar oss hans mod. Detta visar oss hans mod alaihi salatu wasallam. Han gick till Haram. Han gick till Haram och började läsa för dem. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. Wa la antum a'biduna ma a'bud. Wa la ana a'bidun ma a'badtum. Wa la antum a'biduna ma... Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. Wa la antum a'biduna ma a'bud. Wa la ana a'bidun ma a'badtum. Wa la antum a'biduna ma a'bud. Lakum dinukum wa liya din. Ni har era religion och jag har min religion. Vad betyder, salam alaikum, vad betyder denna sura? Vad betyder denna sura? Må Allah belöna dig, Asma. Jag är 72, herr al-ayn. Och i dunya, jag är rädd att säga fyra, så kanske du sover inte hemma. Herr al-shal. Barakallah. Okej. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, nu har vi berättat varför den här suran kom ner. Varför kom den ner, Sasha? För att de dyrkade stenar. Ja. Och sen, varför kom den ner? Vad är anledningen som vi sa nu? Det var stenarna, de dyrkade dem. Och profeten renfådde sig från dem. Men, Ustaz Ahmed. Varför suran kom ner? Anledningen. Okej. Okay. Ustaz. Varför kom den ner? Stoppa. De ska försöka. Oh. Nej, men anledningen. Bror. Ja. Ja. MMA killen. Ja. För att ni var inte med mig eller? Var
يا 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 للفضيح عسبت توكيد يعني نني دم بريتسن وافر دانكم نير هنا الصورة اهو دم بريتسن يا بريتا دينيس ان انليدنينج بوكم ان فيشاكم اتنير الر ان سوراكم اتنير دي فيس نون ثينج نون هندلس بوكم سنه سيت لي وافدانكم نير دي كان برا سي كوت فاتت دانكم نير فرادوم هاد كوم مت بروفيتن ودوم فروغا دي هنوم كوم في دير كادين هر ات اور ودي دير كفرا جيدر ات اور سو بروفيت صلى الله عليه وسلم الله سند نير دان فيش دان سوران تل هنوم سو سوار تل دوم سو سوار تل دوم اوكي بارك الله فيكم. بس كنت فراغة بفرق سورة النصر كم نير. منين تكون هم قال ياسوني. فرات. يا ما شاء الله. ساشا كرد. ما شاء الله تبارك. بارك الله فيك. أوكي. فايدي في ستاتوس دان سورة نهار. فايدي في ستاتوس. نا انت انتريدر في قرآن. دي كم من صحابة البروفيت سم دي اوت بريتاس اسمهم أحمد. دي كم من صحابي البروفيت صلى الله عليه وسلم. Han sa, ja Rasulallah, lär mig någonting som jag säger innan jag somnar. Ma'a? Jag frågar. Han sa, lär mig någonting, sahaben sa, lär mig någonting som jag säger innan jag sover. Så profeten sallallahu alaihi wasallam sa till denna kompanjonen, läs, قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ tills du läser hela den. Den är en ren tvåhet ifrån kyrk. Allahu Akbar. Den som läser den här suran varje natt innan han sover, Allah subhanahu wa ta'ala ren två honom från kyrk. Bara'atum mina kyrk. Yani den här suran, när du läser den, du ren två dig från kyrk. Och det finns surer man läser innan man somnar som är väldigt värdefulla, speciellt vid sömnen. Så som när man läser Fatiha, när man läser i bön, och den har stor värdefullhet. Det finns också verser och surer som har jättestora värde i olika situationer. Den här suran har en stort värde att läsa den innan man sover. Varför? Man skrivs bland dem som har renat sig från kyrk, från avgudadyrkan. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger, den som läser ayat al-kursi innan han somnar, Allah subhanahu wa ta'ala skyddar honom ifrån shaitan. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger, den som läser surat al-mulk, tabarak alladhi biyadihi al-mulk, innan han somnar, Allah subhanahu wa ta'ala skyddar honom från gravens plågor, azab al-qabr. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger, den som läser قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ tre gånger innan han somnar, det är som att han har läst hela Koranen. En gång som en tredjedel av Koranen och tre gånger som han har läst hela Koranen. Och profeten sallallahu alaihi wasallam säger också, den som läser sista två verserna i surat al-Baqara innan han sover, آمَنَ الرَّسُولُ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْهِ مِنْ رَبِّ الْمُؤْمِنُونَ كَفَتَاهُ, den är tillräcklig för honom. Vissa ulama sa, vad betyder tillräckligt för honom? Vissa sa tillräckligt som skydd. Vissa sa nej. Tillräckligt att även om han sover och inte gör qiyam al-layl, det är så stort ajr att han behöver inte göra någonting. Så den är jättestor också. Okay? Så detta är verser och surer som man läser innan man sover. Och det är väldigt viktigt att man gör det om man har tid och kan göra det här. Att man läser allt det där jättebra. Även surat al-sajda. Alif, lam, mim. Tanzilu al-kitab ila rayba fi. Min rabbil alamin. Denna suran är jättebra om man läser den innan man sover. Och går ner i sujud. När det kommer till den versen som handlar om sujud. Profeten säger, shaitanen gråter
när du gör det, han säger Adams barn har blivit beordrad att göra sujud och han gör det. Och jag har blivit beordrad att göra sujud till Adam och han gjorde inte det, så han får Jannah och jag får elden. Så han gråter när du gör sujud, när du gör i den här suran, surat al-Sajda. Naam. Så denna suran har ett värde att den rent får dig ifrån kyrk. Okej. Profeten sallallahu alaihi wasallam brukar läsa denna suran även i speciella tillfällen som visar dess värdighet. Sunna till fajr. Sunna till fajr. De två raka'a innan fajr. Profeten brukar läsa قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ وَقُلْ هُوَ ha? الزلزلة i fard. الزلزلة det återberättas i fard. När man läser fajr fard, då kan man läsa زلزلة i båda raka'a om man vill, eller i en raka'a. Men surat قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ profeten brukar läsa den i sunna till fajr. Sunna till salat till fajr. Profeten sallallahu alaihi wasallam brukar läsa den, och han brukar läsa den även i sunna i salat al-maghrib. När man ber maghrib och sen har man två raka efter, så brukar han läsa قُلْ يَا الْكَافِرُونَ وَقُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَد. Även han brukar läsa den vad i sunna i salat i sunna i rak'atay al-tawaf. Det vet när man går runt Kaaba och sen man går runt med två raka, man går runt med två raka. Så den här sunna till tawaf, den gör när man går runt Kaaba, denna sunna profet sallallahu alaihi wasallam brukar läsa قُلْ يَا الْكَافِرُونَ وَقُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَد. Är ni med mig? Om ni inte är med mig, jag säger om. Okej? Han ber efter han gör 700 tawaf. Ett tawaf, ja. Rekaten, ja. Ja, sunnat tawaf. Sunnat tawaf. Och sen, efter detta, så har vi också den här suran. Den kallas vad? Den kallas för surat al-ikhlas al-thaniya. Den kallas för andra suran av ikhlas. Andra suran av ikhlas. Yani surat, den här suran, surat قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَد, det kallas för surat al-ikhlas. Varför? Den är en ärlighetssuran, eller uppriktighetssuran. Uppriktighetssuran. Varför? Den pratar, قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَد, pratar uppriktigt om Allahs monoteism. Uppriktighet i monoteismen. Ikhlas i Allah subhanahu wa ta'alas egenskaper. När de sa till profeten, yani, presentera för oss din herre, berätta för oss vad han är, så Allah sa قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَد اللَّهُ الصَّمَد till slutet. Så den kallas för surat al-ikhlas قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَد på grund av att den är uppriktighetssuran i monoteismen till Allah. Denna suran kallas också för uppriktighetssuran. Varför? Den pratar om ikhlas i dyrkan. قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَد pratar om uppriktighet i Allahs egenskaper. Vad är Allah? قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ pratar om uppriktighet i vem, i hur man ska dyrka Allah. لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُونَ. Vi ska förklara. Så den här suran kallas också för surat al-ikhlas. För surat al-ikhlas. Är ni med mig hittills? Maaya, är ni med mig? Ha? Vad händer idag? Vad har ni ätit idag? Subhanallah. Eller är det vädret? Det finns inte snö så ni är ledsna. Allahu musta'an. Det kom en man till Muawiya radiallahu anhu. Och han satt tyst. Han satt helt tyst. Det är riktigt berättelse. Så Muawiya radiallahu anhu sa till honom, fråga oss. Vad är det du vill? Så sa denna mannen, jag vill, yani han var bekymrad. Så han sa, jag vill att du ska fixa till mig så mycket, mycket träd, så mycket, mycket, vad kallas det som man bygger hus med? Cement. Så mycket, mycket saker. Han begärde mycket saker. Jag vet inte om det är cement den tiden. Men han begärde mycket saker som är material för huset. Så Muawiya radiallahu anhu sa till honom, är det därför du är bekymrad? Han sa ja. Vad är det du ska göra med allt detta? Han sa jag ska bygga mitt hus. Han sa
vill du bygga ditt hus i våran stad eller vill du bygga våran stad i ditt hus? så mycket som han begär, han sa till honom. Han var tyst, ledsen, så som ni sitter tysta nu. Alla ni tänker på någonting. Han sa, vad är det du vill? Han sa, jag vill ha så mycket träd, så mycket så mycket stenar, så mycket det. Han öppnade sig, sin bekymmer. Så Muawiyah sa, vad är det du ska göra med allt detta? Han bara vill bygga ett hus. Så han sa till honom, subhanallah. Du vill bygga ett hus hos oss här i våran stad? Eller vill du bygga våran stad i ditt hus? Du ska bygga hela staden, ska vara ett hus. Nej, subhanallah. Må Allah göra att ni inte har bekymmer. Brodern sitter så. Och brodern också sitter så. Och han också. Du också. Ja, du. Du sitter också så. Vad händer, akhi? Wallahi, mashallah. Khushu'a. Må Allah underlätta för er, inshallah. Naam. Qul ya ayyuhal kafirun. Profeten sallallahu alaihi wasallam, när han hade kommit fram till Mekka och stod inför Kaaba och läste denna suran, så sa han, Qul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Säg till dem, ja Muhammad, ni, de här icke-troende, vad betyder kafirun, ya Ridwan? Jag har gillat. Vad är kafirun? Vad är en kafir? Vad är det för något? Han som tecknar någonting. Hur ska man säga om Allah belönar det på bosniska? Han sa perfekt. Vad ska man säga? Datte Allah nagrade. Bra, mashallah. Men säg en mer. Han sa språket. Språket betyder att täcka någonting, att dölja någonting. Icke-muslim, jag vet. Men okej, varför kallas kuffar för kuffar? Varför kallas de inte annat? Vad betyder täcka? De täcker vad? Sanningen. Okej, Ridwan fick hjälp. Många tycker om han, mashallah. Han fick hjälp. Kafirun, ordet kuffar. Ordet kufr, det betyder i arabiska språket att täcka och dölja. Att täcka och dölja. Allah subhanahu wa ta'ala, han har nämnt i Koranen, Allah har nämnt bönderna, han har kallat dem för kuffar. Bönder i Koranen, Allah nämnde dem som kuffar. Varför? Han nämnde inte dem som kuffar i deras ibadah, utan det språkliga betydelsen. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, om jag kommer ihåg versen rätt, yu'jibul kuffara nabatuhu. Vad betyder kuffara här? Bönderna. Så wallahi subhanallah, jag gick in och pratade andra saker och jag glömt. I alla fall, yu'jibul kuffara nabatuhu. Så kuffara betyder här bönderna. Varför kallas de för kuffar? Ja, för att de brukar täcka fröna i jorden. Så de kallas för kuffar. Men inte kuffar som är utanför religionen, utan kuffar att de täcker fröna. En kafir, en icke-troende, han kallas för kafir på grund av att han täcker, kuffar har täckt hans hjärta. Otro har täckt för hans hjärta. Andra betydelsen, det är för att han täcker för Allahs gåvor över honom. Han erkänner inte Allahs gåvor. Om han erkände Allahs gåvor, så hade han dyrkat Allah. Men han förnekar Allahs gåvor. Det är därför han dyrkar inte Allah. Det är därför ni, om du kommer till en kafir och du säger till honom, Allah har skapat dig, Allah har gett dig dina ögon, dina så, han kommer säga till dig vad? Jag är av naturen, jag har kommit av naturen, det är allting från naturen. Så han förnekar Allah subhanahu wa ta'alas religion, och han förnekar Allah subhanahu wa ta'alas gåvor över honom. Han täcker det och förnekar det. Därför kallas han för kafir.
Så därifrån kommer ordet kufur. Men om vi pratar om i islam, i den religiösa, man kan säga synonymen, vad betyder kuffar? Det betyder motsatsen till iman. Motsatsen till iman. En person har iman och en person har inte iman. Det betyder otro. Tro och otro. Detta är kufur i språket. Men det här ordet kufur, det används inte alltid på samma nivå. Yani Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, قُتِلَ الْإِنسَانُ مَا أَكْفَرَهُ. قُتِلَ الْإِنسَانُ مَا أَكْفَرَهُ. Vad betyder أَكْفَرَهُ här? مَا أَنْكَرَهُ. مَا أَجْحَدَهُ. Det betyder människan, vad den förnekar. Vad den förnekar. Så förnekar betyder också, Allah nämner det i Koranen. Allah subhanahu wa ta'ala säger också en annan vers, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. En profet han säger, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Det betyder vad? Jag rent för mig. Så här ordet kufur kom som rent förhet. Att rent för sig. I en annan vers, Allah subhanahu wa ta'ala säger, ya ahlal kitab, lima takfuruna bi ayatillah. Bi ayatillah. Och bokets folk, varför gör ni kufur med Allahs verser? Det betyder, varför ljuger ni om Allahs verser? Lima tukadzibuna bi ayatillah. Betyder det. I en annan vers, vi brukar säga, Rabbana gfir lana dhunubana, wa kaffir anna sayyatina. När vi gör dua, och Allah förlåt oss våra synder, och gör takfir till våran synder. Vad betyder det? Det betyder, täck för oss, skydda våra synder för oss. Dölj det för oss. Så där ser ni, ordet kufur kan användas på olika nivå. Så det betyder inte bara när man hör kufur, att det betyder, خلاص, det betyder olika i olika verser, beroende på vad det är för vers. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa till dem, قل يا أيها الكافرون. Vad menar han för typ av kufr? Han menar de som är otro. Ni som har otro. Ni som har förnekat Allah subhanahu wa ta'alas religion. Ni som har ljugit om Allah subhanahu wa ta'alas religion. قل يا محمد. Säg يا محمد till dem. يا أيها الكافرون. Detta gäller alla kuffar. Quraysh. Eller juda. Eller kristna. Eller de som är bokets folk. Eller buddhister, hinduister. Alla kuffar. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون. لا أعبد ما تعبدون. Jag dyrkar inte vad ni dyrkar. Profet s.a.w. gav dem svaret. De frågade honom. Ett år du, ett år vi. Han säger till dem nu. Jag dyrkar inte vad ni dyrkar. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Och ni dyrkar inte vad jag dyrkar. Nu har jag en fråga. Profeten sallallahu alaihi wasallam han säger till dem, jag dyrkar inte vad ni dyrkar och ni dyrkar inte vad jag dyrkar. Men dyrkar de inte Allah också? Varför profeten pratar som att det är helt annat, eftersom de hade kyrk? Det är aqida. Och de hade kyrk i saken. Deras dyrka, det fanns kyrk i det, och därför är det lika med noll. Inna shirka la zulmun azim. Den som kommer till shirk Allah, det är katastrof. Katastrof. Den som kommer med shirk till Allah subhanahu wa ta'ala. Så när profeten säger, la a'budu ma ta'budun. Jag dyrkar inte vad ni dyrkar. Wala antum a'biduna ma a'bud. Och ni dyrkar inte vad jag dyrkar. Sen säger profeten sallallahu alaihi wasallam, wala ana a'bidu ma a'badtum. Sen, wala antum a'biduna ma a'bud. Ni har en fråga. Är det så att profeten säger om och om? Det är inte att han säger om och om. De två första meningarna, la a'budu ma ta'budun i vers 2, wa la antum a'biduna ma a'bud i vers 3, hadha al-fi'l. Det är deras handling. Ni, i er handling nu, profeten säger till dem, så som det ser ut nu, så som det är, ni dyrkar inte min Gud. Och jag dyrkar inte heller er en Gud. Sen säger profeten i vers 3 och 4, wala antum abiduna ma a'bud.
Det här är eran i deras tro. Alltså nu i ditt handlingen är att de dyrkar stenarna och profeten dyrkar Allah. Sen säger profeten till dem i framtiden: ni kommer inte att i eran tro acceptera, jag kommer inte acceptera eran dyrka. Wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidu ma abadtum. Jag kommer inte acceptera eran dyrkan i min tro. Wala antum abiduna ma a'bud, och ni accepterar inte heller min dyrka i eran tro. Sen säger profeten: lakum dinukum waliya din. Ni har eran religion och jag har min religion. Vad betyder ni har eran religion och jag har min religion? Betyder det att yani i islam allt är frid och fröjd och han får dyrka stenen och jag får dyrka Allah och den andra får dyrka en kossa och han får dyrka ett lamm och sen khalas det yani demokrati, han har sin religion? Nej, det är inte så i islam. I islam man ska alltid kalla till Allah och kalla folk till det rätta och kalla folk till vad är rätt och fel. Så när profeten säger ni har era religion och jag har min religion, vissa ulama säger detta är ett hot. Ett hot. Det är samma sak som någon säger till dig: be. För jag ber och jag kommer inte sluta att be. De säger till en person: okej, låt oss säga så här. Vi ber inte en dag och sen vi ber en dag. Så säger de till honom: nej. Jag ber och du ber inte. Och jag kommer inte att sluta att be och du kommer inte att be. Sen säger du till honom som hot: okej, ber du inte och jag ber. Förstår ni? Det är ett hot. Ber du inte, خلاص ber du inte. Vänta på vad som händer dig yani. Ber du inte och jag ber. Det är samma sak här när profet sallallahu alaihi wasallam säger: lakum dinukum waliya din. Efter när han sa till dem: jag dyrkar inte vad ni dyrkar. Och ni dyrkar inte vad jag dyrkar. Och jag kommer inte acceptera att dyrka det som ni dyrkar, alltså i min tro. Och ni kommer inte acceptera det som jag dyrkar i min tro. Sen säger han till dem: lakum dinukum, ni har eran väg. Ni kommer se era resultat. Ni har vad ni gör. Och låt mig, jag har vad jag gör. Waliya din. Och jag har mitt sätt. Och jag har min religion. Det är därför en troende, han kompromissar inte i sin ibada eller i sin tro. Det finns inte det där att du vet, komma närmare varandra genom att, nej. Det finns det här att det finns islam, det finns kufr. Det finns tro, det finns otro. Ingen tvång i islam. Man tvingar inte någon att komma in till islam. Fast samtidigt, man kan inte töja på islams reglerna. Man töjer inte på islams reglerna. Man säger tydligt till folk: islam är rätt och allt annat än det är fel. Men jag tvingar inte det in i min religion. Så tydligt är det i islam. Att det finns, att du säger rakt av. Du säger islam är monoteism. Att dyrka en gud, att dyrka en herre. Att följa Allah subhanahu wa ta'alas väg. Och alla andra vägar än den leder till helvetet. Så tydlig i islam. Inte det här, du vet, snacket: Jesus love you, Jesus love you, Jesus love you. Bara love you, love you, love you. De vill inte aldrig prata om jahannam. De vill aldrig prata om helvetet. Men det finns i deras böcker. Men aldrig de vill nämna det. Islam är inte så. Islam säger till dig: kommer du inträda i paradiset, det är genom att du dyrkar Allah. Det är genom att du följer profeten Muhammed. Det är genom att du erkänner profeten Musa och Isa och Ibrahim och alla. Men du följer Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Gör du inte det, du kommer hamna i elden i helvetet. Så tydlig är islam. Det är därför profeten sallallahu alaihi wasallam, efter när han tydlig gjorde för dem: ja, kul ja ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. Ni dyrkar inte, jag dyrkar inte vad ni dyrkar. Wala antum abiduna ma a'bud. Och ni dyrkar inte heller det som jag dyrkar. Sen säger profeten: wala ana abidum ma abadtum. Och jag i min tro, i min acceptans, kommer inte acceptera det som ni dyrkar. Wala antum abiduna ma a'bud. Och ni accepterar inte och ni följer inte det som jag dyrkar. Lakum dinukum waliya din. Ni har eran väg och jag har min väg. Skiljaktigt så här.
سوار اسلام ودي سوار دي اري فورا ريليون سو تيدليت ادي سو تيدليت ادي دهار سورا كلا سوره الاخلاص افتسم دن ار سو تيدليج اسين ساك اي ابريكتيهيت ان ات انا الله وديرك الله خلف رينت دي سير روكت اوف قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون يا ديرك انت واني ديرك ولا انتم عابدون ما اعبد واني ديرك انت ويا ديرك ولا انا عابد ما عبدتم ويا ديرك انت واني ديرك واكسبتيرا انت داني ديرك ولا انتم عابدون ما اعبد واني اكسبتيرا انت هلر ديسم يا ديرك لكم دينكم ولي دين ولي دين vissa علماء säger i vissa tafsir att de två första verserna det betyder i nutid och de två andra verserna det betyder i framtid yani jag dyrkar inte vad ni dyrkar och ni dyrkar inte vad jag dyrkar just nu och inte heller i framtiden jag kommer inte dyrka det ni dyrkar och ni kommer inte dyrka det som jag dyrkar sen säger profeten sallallahu alaihi wasallam lakum dinukum ni har eran väg waliya din och jag har min väg. Detta suran är surat al-kafirun som är väldigt stark i sin sak och den är en av surar som är makkia. Om det är något rätt från Koran och Sunna och om det är något fel det är från mig och shaitan och Allah och profeten är rent fått det ifrån det.